Med vår nyfunna kunskap om Arrayer tänkte jag vi skulle ta och testa och loopa lite grann i dem också. Så vi tar och gör oss ett eh, nytt projekt, kallar det för eh, 7.2 Array Loop. Vi testa och eh, loopa lite grann i Arrayer. Vi har redan provat på det lite grann med att eh, loopa och skriva ut en Array. Men jag tänkte vi skulle ta och eh, fortsätta en liten stund på det där. Using system. Class. Paste. Så där, det jag vill göra nu är en int-array. Den här vill jag kalla för en tal-array. Den ska lagra tal, hör och häpna. Och det ska vara en new int som är size stor. Och size, det vet ju inte vad det är för någonting än, Men det får vi berätta. Konstint size lika med till exempel 10 för att kunna lagra 10-tal i vår array. Eh, så, inte size of. Konstint size ska det vara. Kände väl att eh, syntaxmarkeringen blev lite märklig. Om vi tar och börjar med att fylla den här inför den här arrayen med lite siffror. Så vi har någonting att leka med. Talare på platsnummer i ska vara talet i. På det där sättet, vi fyller helt enkelt arrayen med siffrorna 0 till och med 9. På det där smidiga sättet. Om vi nu vill skriva ut den. Vi har en liten utskrift. Och skriver ut den här skriver ut den som vanligt så att säga, vanligt framlänges. Och det gör vi med hjälp av en for loop Låter väl smidigast. Och for loopen ska jag hålla på size stycken gånger och loopa därför att vi har size stycken element som vi ska skriva ut. Talarray på plats nummer det där ska vara det där och siffrorna vi vill skriva ut är i och talarray som finns på platsen i. Vi kan börja med det där. En play-knapp senare och vi ser att på arrayplatsen 0 finns en nolla. På arrayplatsen 6 finns en sexa och så vidare. Jag har skrivit ut den här talarrayen på ett helt vanligt manér så att säga. Jag tänkte vi skulle ta och skriva ut den här arrayen baklänges. Eh, det borde vara ungefär samma så jag tar och kopierar en hel del här. Talar igen baklänges. Och vad är det då för någonting vi ska göra när vi skriver ut den baklänges? Ja, vi borde initiera den till att vara i slutet. Och sen ska vi hålla på så länge det finns någonting att skriva ut. Och vi vill inte öka utan vi vill minska. Ungefär på det där sättet borde det vara att vi börjar sist i arrayen och håller på tills vi har kommit till starten så att säga. Därför att vi minskar hela tiden. Jag ser några problem här men vi tar väl och kör igång programmet så att vi ser problemen lite tydligare. En playclap senare och vi ser att här verkar ju ingenting hända. Jag tror att det här blev jättefel. Ska vi se varför det blev fel? Det kan ju vara intressant att veta varför saker och ting går fel också. Varför fick vi inte den här talregen utskriven baklänges i det här fallet? Vi säger ju att vi börjar och räkna på i är lika med size. Om vi spolar tillbaka här lite grann så ser vi att size är 10. Så om vi börjar på plats nummer 10 och ska skriva ut någonting. Det finns ju ingenting på plats nummer 10. Det sista som finns är ju på plats nummer 9. Så vi, ju, vi vill ju inte börja på plats nummer 10. Vi vill börja på plats nummer 9. Det vill säga size minus 1. Om vi tar och kör det där då. Nej, det blev fortfarande inte helt rätt. Varför kan det här stå till på det här sättet då? Jo. Vi vill ju inte räkna nedåt. Vi vill ju kolla så att i, inte, det ska inte vara mindre än, vi vill ju kolla så att i ska vara större än 0. Det är det vi vill hålla på med. Vi vill börja på sista platsen, på den nionde platsen. Och så vill vi hålla på och räkna nedåt och vi ska hålla på så länge villkoret är att i är större än 0, För när vi har kommit till 0 då är det ju slut. Vi kör det där och provar. Ja, nu fick vi faktiskt ut taler i en baklänges. 9, 8, 7 och så vidare. Men borde det inte vara någonting på plats nummer 0? Om vi spolar upp och tittar på originalet så finns det ju någonting på ray-positionen 0 också. Vi vill ju ha ut även nollan så vi kan ju uppenbarligen inte sluta på att i ska vara större än 0. Om vi testar istället i större än eller lika med noll då borde vi få med den sista för om vi tänker oss vad som händer. i är 10, 9, 8, 7 och så vidare. Den går ner och så blir den 1 som är större än 0. och sen när vi ska skriva ut platsen med 0 så jämför vi i är, min, är större än 0. i är inte större än 0, så därför skriver vi inte ut position nummer 0. Däremot om vi ändrar till i är större än eller lika med 0, Då borde vi få med även den här plats nummer vilket vi får där. Så om vi tittar på originalet så ser vi att vi skriver ut 0, 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. Och när vi skriver ut den baklänges så går den då 5, 4, 3, 2, 1, 0. Så på det sättet så får vi, kan vi göra för att skriva ut den baklänges. Så det är några små detaljer vi får tänka på. När vi initierar våran array så är det då inte på platsen size utan en tidigare som naturligtvis vi måste börja. Och När vi håller på att räkna ner så kan vi inte hålla på att räkna så att talet ska vara större än noll utan större än eller lika med 0. Då funkar det här. Så små saker att tänka på när vi loopar igenom Arrayer.